Ja, välkomna till ett nytt avsnitt av Hembryggning för alla. Och idag ska vi, på grund av en observant tittare faktiskt, jag insåg att jag hade glömt, eller på grund av kommentaren som insåg jag att jag hade glömt att göra en smakvideo på det här Cabernet Sauvignon-vinet som vi gjorde i april var det ju faktiskt till och med. Så att vi ska ta och smaka på den. Den har legat nere i vinkällan nu, det vill säga i krypgrunden, i några månader då. Så att vi ska öppna denna och testa. Och vi har ju druckit mycket. Det är ju, de här flaskorna är faktiskt snart slut. Och nu har jag ju gett bort ganska många också. Men jag går bort en till en jobbarkompis som dricker mycket vin. Och hon tyckte att det var mycket bättre än vad hon hade trott. Hon dricker ganska mycket vin och hon är en sån person som kan känna skillnad på druvor och sånt. Så att det var ett gott betyg. Och som ni ser då sist, de här korkarna, silikonkorkarna, de var ju lite jobbiga att få i. Så att som ni ser här så har jag ju skurit av den toppen där. Med kniv då för att den inte skulle bli för hög. Det såg ni ju när vi gjorde de här flaskorna. När vi satte på korkarna. Och så tar vi upp den här då. Det här ska vi givetvis göra så ni ser etiketten samtidigt. Så där. Sen så kommer ju det här. Nu ska ju den stå och luftas egentligen, men det har vi inte tid med. Vi är inte sådana finsmakare, känner jag. Men vi häller upp den här då och så kommer det här härliga ljudet som ni hör både i början och i slutet på varje video. Och det har faktiskt den ljudeffekten på vinet som hälls upp i introt och outrot. Den har jag spelat in på mobilen när jag häller upp en sån här glas vin faktiskt. Det är lite coolt. Känner ni ljudet? Gör ni säkert. Så det är någonting då. Fan, det ser man att detta måste vara en av de sista flaskorna jag fick med. Då har vi lite faktiskt lite sediment som har lagt sig i botten där. Det var ju tråkigt att det är... Fan, jag får mig att markera de flaskorna på något sätt. Som var sist då, men ja. Det är säkert inga problem ändå. Det är ju väldigt fin färg, väldigt mörkrött. Jag vet inte, ni ser inte, vi kan testa. Ni ser kanske där. Ja, det är svårt att se tror jag i kameran. Men det är väldigt fin färg, men det är ju, ser ut som ett, i klarheten, som ett helt vanligt vin man köper på bolaget liksom. Vi ska väl smaka det här då. Jag är ju ingen vinkännare egentligen, men jag ska ändå försöka. Det luktar ju lite fruktigt och lite torrt. Ja, vi tar en provsmak. Ja, det är ju ett fantastiskt gott rött vin. Och jag har aldrig tänkt på vilka druvor man... Jag har alltid varit en sån... Jag har köpt ett vin och så har druckit det liksom. Men nu är ju detta första röda vinet vi gör. Detta är ju en Cabernet Sauvignon. Och nu... Jag vet ju att det är ju den här typen av vin som jag gillar. Men vi får väl ta och köpa någon annan typ av... rött vin sen. Och brygger det också. En Rioja kanske eller något sånt där. Jag kan inte så många druvsorter men vi får väl se hur det smakar då. Men enligt min mening då så är ju detta faktiskt systembolagskvalitet.
Och det är ju... Jag känner inte någon skillnad på en flaska som kostar 80 spänn eller som den här flaskan som kostar, vad det vi kom fram till, den kommer kosta väl kanske 13-14 kronor. Så att lite beroende på varför man brygger. Antingen brygger man för att det är kul eller för att det är billigt eller för att man ska tjäna pengar då. Det är lite intressant. Eller både och. Jag tycker ju... Jag brygger väl för båda delar egentligen. Det är inte så att jag inte har råd att åka och köpa en flaska vin på bolaget. Men det är jävligt kul att dricka sitt egna vin. Och nu är ju detta, som vi sa, det absolut enklaste vinet man kan göra. När man köper en vinsats. Och det är ju... Det finns ingen anledning, tycker jag, att sponsra staten. Med massa skattepengar. Och betala 80 spänn. För en flaska när man kan göra det själv för 13-14. Ja, då dog batteriet alldeles nyss. Jag vet inte var det slutade någonstans. Men det jag tänkte säga det var att om ni inte kom med. Det är att det här är ju det absolut enklaste vinet man kan brygga hemma. Så att om ni inte har gjort det förut och ni gillar vin, både rött eller vitt. Så köp en sån här enkel vinsats. Så har ni typ 25 flaskor vin. Till en kostnad av 13-14 kronor flaskan ungefär. Så vi avslutar den här playlisten och så ses vi i nästa avsnitt. Och är det så nu att ni gillar de här avsnitten och så, ni kanske har fått ett intresse för hembryggning eller så håller ni på sen länge kanske. Då klickar ni bara på prenumerera under här så missar ni inte nästa avsnitt. Så ha det gott så länge. Hej hej!